Jaha, lite campingjageri nu då helt plötsligt. Vi hade spanat in en camping som vi hade tyckte så mysigt ut och låg precis bredvid havet gjorde det. Och, men, döm av vår förvåning. Vår bil var för stor. Ja, hon ville inte ens ge ett försök och vi sa att vi kan gå in och titta och så vidare. Men nej, den är för stor den. Ni kommer inte in. Vår bil är 680 lång. Men vi hittar ny nu har vi gjort i alla fall och Eva är precis in och rattar runt där. Jaha, ska jag komma? Ja, jag ska tydligen komma. Jag är tillbaka snart. Sådär, då är gästan över och förhoppningsvis så kan vi rulla in på campingen i alla fall. Vi har fått en liten plats har vi fått i alla fall. Och det såg riktigt gött ut faktiskt. Såg ja, helt okej ut tycker jag. Så att siesta till klockan 15.00, vilket är nu. Så nu kör vi in hörni. Det här ska bli spännande. Som sagt. Eftermiddag mina vänner. För er som inte har varit här tidigare. Så jag som är Mike. Och Eva är också med inne i bilen och håller på och pysslar. Och vi har precis kommit fram till Camping Sun Village Park. Heter den där? Kan han hetat? Camping Laguna Village. Camping Laguna Village. Nästan rätt i alla fall. Men det är så här. I traditionell anda, ni som har varit här tidigare vet vad det är dags för. Det är dags för en komma fram till Camping Laguna Village öl. Och det här är en ny Pedavena, italiensk öl. Jag har aldrig druckit den förut så att ni får vara med på den här faktiskt får ni. Den var god var den. Den var god. Den var god hörni. Fan vad härligt. Hörni, vi har tjuvstartat lite. Vi håller på och slå upp ett litet camp naturligtvis. Och vi har fått ut fått upp markisen. Vi har fått dit mattan. Vi ska ut med lite möbler. Och vi har fått upp de här tjusiga lamporna här. Inte ni ser dem. Det är fantastiskt mysigt och fina är de. Lyser gött som tusan. Och de laddas där borta med en liten solcells solcellspanel på jag tror det är på en 195 watt tror han är på den här panelen. Jag tror det i alla fall. Eller vad tror ni? Jag tror det. Ja, nej, nu är det så att nu slutar vi upp och snacka skit faktiskt. Ja, vart är vi då? Ja, naturligtvis. Vi är i en liten stad som heter... Eller jag vet inte om den var så himla liten faktiskt. Kaorle. Kaorle heter den och ligger uppe på östkusten. Ja, strax, vad var det, 4 mil från, typ 3-3,5 mil från Marina de Venezia, där vi stod i alla fall. Gesolo, mer känt. Men nu slutar vi upp och snacka skit och så ska vi ta och fixa ordning lite möbler och lite bord och ja, lite piff på bordet naturligtvis måste vi ha. Det vet ni, det går ju alltid åt med lite piff på bordet också. Annars så går det inte, kommer inte Eva bli nöjd. Så att nu kör vi på det. Ja, är det dags att gå och bada hörni? Ser på den här rödbrända kroppen. Jag hoppas det ser inte ut som att det är badmössa på i alla fall. Så det var det sånt här i alla fall. Tackar vi ödmjukast för. Skolområdet. Nej, ser ju trevligt ut det här va? Thank you.
Hallå på er förresten, glömt att visa vart vi står någonstans. Vi står ju, här gör vi på en förnämligt fin liten plats faktiskt. Nära och bra till servicehusen som ni ser där borta, de orangea taken där borta med takpannor. Det är servicehusen och det är varmt och varmt. Jag tror det är 10 grader idag, tror att det faktiskt är lite småljummet. Men jag tänkte att jag skulle ta och visa faktiskt hur campingen ser ut här. Det är en mysig och fin liten camping här och inte så farligt mycket turister egentligen. Det låter fel att säga när man är turist själv i ett land faktiskt. Men det vi ned sen när vi var tidigare. Det var ju fruktansvärt mycket tyskar. Ja, sinnessjukt mycket tyskar, det är inte så säkert vad jag säger. Och här är lite mera, ja, det är inte så mycket om allting här. Det blir lite galet. Jag förstår de här grisfesterna på Mallorca som jag aldrig varit med på i och för sig. Men man kan samtidigt förstå hur det var. Men i alla fall att det är mysig camping här. Vi ska väl kika runt lite här hörni, så att vi tar och vänder på er så får ni. Jag ska se det här för en gångs skull då, så att vi får se det andra som jag ser. Sådär va. Och så har man ju camping så här. Och en skitstor Phoenix står det där. Jag undrar om vi skulle gå och titta på egentligen, så jag ska titta på. Och vad goda, göttiga platser faktiskt. Inte speciellt märkvärd egentligen, men och här har vi servicehus då, för er som är intresserade av det, så finns det toa, det finns dusch. Ja, fräscha, toaring, toapapper. Jag vet inte, ni tycker att jag inte har tagit upp det varje gång för det är inte självklart i Italien på alla gånger. Och speciellt inte när man kommer ner på den här lite lägre nivån på campingar som det här är. För det här är bara en trestjärnig camping, men de har allting faktiskt. Det som är att havet ligger där bortan för att göra det. Och det är inte jättefräscht för det går precis ut ett delta där med en flod och lite sånt där. Så vattnet var inte jättemysigt så att vi sa vi skiter och badar där. Men däremot så har man ett ganska fräscht poolområde har man. Sen finns det naturligtvis restaurang och det finns en liten affär. Ja, allting som man behöver ha faktiskt. Ja, ni ser hur det ser ut. Trevligt. Och mysigt. Vi har haft ett par goda dygn här faktiskt har vi. Men vi sa imorgon så tar vi nog och jagar vidare lite grann här gör vi. Och sen är det ju då på klassiskt när man kommer ut när det blir lite mindre att det är totalt gästa. Och Caorle, staden där vi var vid, eller där vi var in vid igår och idag. Ursäkta, jag kom på en skalbagg och flög rätt in i handen på mig. Men i alla fall, en skitmysig stad faktiskt. Och vi hade aldrig noterat den tidigare, hade vi inte gjort. Men ja, skitmysigt. Men jag tänkte att vi gör så här att vi går upp och sparar in poolområdet också. För det var faktiskt också lite smågött var det. Ses lite senare hörni. Och nu ska vi se, då har vi barnpool och lite grundare pool där borta. Och tar man och snurrar lite åt det där hållet i motljus så hittar man vuxenpool och lite sånt där. Och sen har vi då till höger bild bakom häcken som är där. Och så ligger det även en bar gör det. Eller ja, en liten kiosk och lite sånt där som man kan ha och götta sig med. Ett fint poolområde faktiskt. Och vi har legat och guppat lite och haft oss och badat lite. Och man har också lite bubbelbadsfunktioner har man. Trevligt ställe att bada på. Och ett jäkla drag faktiskt hela tiden. Och det är det som är kul när man faktiskt kommer ut på de här lite mindre campingen. Att det är personal som springer runt och raggar rött på folk hela tiden. Att man ska spela vattenpool och man ska ha vattenjumpa. Och man ska ha ditten och dutten och det lekar. Och ja, tjo och kim. Uppskattas. Här kommer ni se då själva här i framkanten här då så har ni en bubbelpool som är gigantisk och sen har ni där borta och sen så har man ju även en simningspool där borta eller ja om man nu har lust att simma lite och vara lite ordentlig och duktig och så vidare och sen ser ni också Vita huset där borta. Det är då lilla baren och lite sånt där som man kan ha och som ni ser, man har en hel del sådana här villavagnar också på campingen har man. Och drösvis med sådana faktiskt har man. Så har man inte en husbil med sig som vi har eller en husvagn eller tält så kan man ta in i sådana här Adria
villavagn kan man göra. Ja. Och där borta har vi restaurangen och bakom den så ligger affären, gör den. Jag har faktiskt inte varit borta och tittat där och idag så ser det ut som att man har en marknad här och det var väl synd för det kommer Eva bli lite småsur på att hon inte har noterat det. Men så kan det vara ibland. Jag kommer inte att skälla för henne, eller så måste jag kanske göra det, men hur som helst. Kul med aktiviteter. Och maten på restaurangen ska tydligen vara helt okej, säger de som vet. Och sen är det lite så här klassisk marknadsgrej där man kan köpa lite allt möjligt. Hantverk och lite olja kan man köpa. Lite armband och smycken. Mera smycken. Ja, det är ju det här klassiska. Alla som är på marknaden vet vad det handlar om i alla fall. Men här har vi restaurangen i alla fall har vi. Matbutiken ser ni här. Och det mesta som kan tänkas att behövas. Ölhyllan. Rakt här framför. Perfekt. Och så har man lite fräscha grönsaker från närområdet. Framförallt så är det så här att då har man ju även vin på tappkranen man kan köpa här också. Och då köper man en flaska. En plastflaska här för 50 cent. Och sen har man vin då för 3,25 liter har man. Och det är Lambrusco. Rosévin, ja, det är lite allt möjligt, rött och vitt vin av alla varianter. Ja, lite som man faktiskt kan behöva. Och då är det ju också så här att då ska man ju ta med beaktningen här att det är en ganska liten butik det här. Eller en liten camping, men man har ändå en liten delikatessdisk har man. Oj, nice price. Birra Moretti för 1,90 för en platta. Det blev väl bra va? Och självklart så har man ju en gelateria. Man kan köpa lite god glass när man ändå är i Italien som vi pratade om lite tidigare idag. Det finns även en bankomat om man behöver ta ut pengar. Ja, det var väl det hela. Sen är det så här att man har ju dels en annan del av campingen som ligger på ligger en väg precis bakom de här tälterna eller ja, stugor och lite sådana här uthyrningstält som man har då, så ligger en väg. Och på andra sidan den vägen så har man också ett område, men jag vill ju påstå att vi bor på det finaste området faktiskt på campingen. Ja, jag tycker nog det. Det har varit riktigt gött här faktiskt. Att... Men, hörrni, jag har en liten surprise till er ikväll. Idag ska hända någonting som jag inte själv trodde faktiskt skulle kunna hända i världshistorien, men det kommer hända idag. Så häng med vet jag, för det kommer bli spännande. Det kommer bli unikt. Och jag tror inte att ni har sett någon annan husbils-youtuber utföra något liknande illdåd. Men som sagt, var häng kvar. Det blir bra det här. Jag tror det. Vi får se. Och där framme har vi våran plats då. Så det är, som ni såg, det är inte så långt ifrån servicehuset. Men fantastisk kväll här är det. Här har vi lite italienska långliggare ligger. Det är inte så mycket väsen av sig. De sitter mest och hänger under markisen på dagarna naturligtvis. Så det är väl inte så konstigt. Men som sagt, vi fick en riktigt bra plats här fick vi. Kolla här. Ha? Det här var väl inte så en dum plats va? Vi står i skuggan av de här träna mestadelen av dagen faktiskt, så att vi har lite flyt och jag ska berätta att vi hade ett 7000 till regn och väder i natt hade vi och åskoväder och det var framförallt från dels ett oväder från södra Italien och dels ett som kom uppifrån Alperna som drev in över området här och för ett jäkla oväsen. Jaha, mätta och glada och efter en liten kalvfilé och lite korv och lite risotto av Eva. Så vi är proppom mätt då. Och nu är det dags för kvällens underhållning hörni. Det här blir skoj blir det. Det blir skoj. Häng med ska ni få se att jag.
Tornati in carcere, grazie mille. Date, date. Ursäkta en bullrig miljö, men vi står precis ut med vägen ju, nämligen. Och ett smart tips när man inte åker, det är att stanna till på såna här grönsakshandlar som finns och köpa diverse grönsaker, frukt eller vad det nu kan vara för någonting. För oftast är det bättre pris och oftast är det betydligt bättre mat också, eller frukt och grönt, ska vi säga. Men det är så att vi lämnar nu i alla fall Kaorle, gör vi. Och tackar Kaorle för trevlig stund, och vi rekommenderar absolut att åka till Kaorle. Det är en mysig liten stad faktiskt som inte vi kände till. Och nu ska vi fortsätta uppåt, för nu ska det vara lite dåligt väder här ska det vara, så vi får se hur det blir med det. Men det ser ut att vara dåligt väder överallt här i norra Italien, men vi får se hur det blir med det. För italiensk väderdiagnostering är ju oftast väldigt överraskande. De tar i för en tårna, ja. Men nu går vi handla lite grönsaker här med.